drönare hett, så även i Almedalen, där en drönare med hjärtstartare har fått mest uppmärksamhet här idag. Här har vi upphovsmännen Sebastian och Jan. Berätta, hur kom du på det här? Det var forskare som kontaktade oss från Karolinska. Vi har hållit på att bygga lite drönare i många, många år. Och de har gjort en studie kring, teoretisk studie kring överlevnad med hjärtstopp. Om man kunde transportera hjärtstartare med drönare. Och då fick vi frågan, går det att bygga ett sånt? Och det sa vi, ja, det tror vi. Så då satte det bara igång. Det var för 2 år sedan ungefär. Och vad är läget just nu? Kan den gå skarpt i drift? Just nu så är det en prototyp som vi ser här. Den har vi testat mot historiska hjärtstopp. Vi siktar på att ta den i skarp drift under nästa år. Vi har lite teknisk utveckling kvar, både med drönaren och med en markstation där den ska stå standby och laddas och sådana saker. Sen har vi även en operatörsmjukvara eller interface där SOS-operatören skickar iväg den till den adressen där någon har ringt in och rapporterat ett hjärtstopp ifrån. Det låter ju supersmart. Och vad säger landstingen? Ja, de är väldigt positiva från många ställen. Och en grej som är väldigt viktig också just kring det här med regelverket. För att få tillstånd att flyga på det sättet vi vill då. Och det är ju en dialog vi har med Transportstyrelsen för att liksom komma fram till det och få dem det som behövs då. Så att, det är väl det som är den stora punkten egentligen då. Så att vid ett akut hjärtstopp så skickar man en drönare. Men det krävs ändå en människa som använder hjärtstoppsmaskinen. Ja, precis. Och vi tänker oss då att det är ju alltid någon som har ringt in. Så att det är den personen som får coachning kanske från larmcentralen och hur man ska använda den. Eller om det är någon som finns i närheten som kommer dit eller är på plats redan innan och som kan hantera den. Så nu är det här en flypulse med hjärtstartare. Vad skulle det kunna vara annars? Du kan frakta medicin till exempel. Det finns blod, frakta blod. Vi tittar på andra, använder för drunkningstillbud till exempel. Bara en livboj och skjuta en livboj och släppa den. För räddningstjänst. Bara för översikt för olyckor, man ska bäst lägga sina insatser vid skogsbränder. Så det finns massa applikationer vi ser som man kan använda detta till. Och där ser man ju även alltså med en IR-kamera att kunna komma upp och titta, som vi har pratat med Missing People, att man kan söka efter människor då, om de lever. Så syns ju de med en IR-kamera. Det funkar ju även för räddningstjänsten om man vill hitta en vindsbrand vart i ett långt hyreshus är det brandhärden, så att man skickar upp räddningstjänsten i rätt trappuppgång så de inte behöver springa upp och ner och leta efter vart det brinner och sånt där. Sånt där kommer ju överallt, det ser vi ju i världen, det poppar mer och mer upp liksom nu så att man börjar se de här applikationerna. Men den här typen har vi kommit ganska långt i Sverige med den här hjärtstartade transporten.